Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra månadens empties. Och för er som inte vet, för er som inte vet vad det är, så är det helt enkelt en serie där jag pratar om saker som jag har tagit slut på. Och jag gör det här ungefär en gång i månaden, beror lite på hur mycket jag har gjort slut på. Och den här månaden hade jag faktiskt tänkt att hoppa över, för ungefär en vecka sedan så hade jag nästan ingenting att prata om. Och helt plötsligt så rasslade det till och jättemånga saker tog slut samtidigt. Och jag antar att det är väl lite sådär i perioder, tänker jag, att har man öppnat mycket nytt så tar det ju slut mycket nytt liksom samtidigt. Hur som helst så vill jag bara säga det, att om ni undrar vad jag har på mig för smink idag, det brukar vara ganska många som frågar, så är det videon där jag testar Indie Beautys nya smink. Och den videon ligger redan upp på min kanal. Jag ska lägga den här upp om jag kommer ihåg. Annars så tar vi det helt enkelt ner i kommentarsfältet kanske. Hur som helst så tycker jag att de här MTS-videorna är så himla roliga. Och jag tänker helt enkelt att vi inte skjuter upp det här mer. Det första som är slut, som alltid är slut typ i mina MTS, det är det här. Det här är The Body Shops Body Butter och det här är i doften, och jag hade lite utanpå. Det här är i doften jordgubb. Åh, jag älskar jordgubbsdoften ifrån The Body Shop. Jag älskar deras Body Butter. Jag använder det här varje månad, året runt, men vinterhalvåret använder jag betydligt mer. Den här månaden har jag varit ganska dålig på att smörja mig, men jag har tagit slut på en. Jag brukar göra slut på två vinterhalvåret, men jag är inte riktigt lika torr på kroppen nu när vad heter det? Våren har börjat komma liksom. Oh, den här jordgubben luktar så gott alltså. Beautiful. Älskar hur som helst Body Butter ifrån Body Shop. Det pratar jag varje månad och det vet ni. Nästa grej är också en riktig favorit från The Body Shop. Lappen är lite borta, men det här är The Body Shop Brazilian Cupa Scrub in Oil. Det här är i alla fall från deras spa-serie. Och det här är helt enkelt en olja med socker i. Det ligger lite olja kvar den här. Den här är helt fantastisk. Man kommer ur duschen, alltså och jag brukar tvätta hela mig och sen skrubbar jag ben och sånt sist. För det här använder jag framförallt till mina ben och mina armar. Och gör det liksom sist och sen bara sköljer jag av. Då är det som en härlig oljehinna. Alla älskar ju inte det, men jag älskar det. För att jag känner mig så återfuktad och härlig redan efter duschen. Och behöver inte alltid smörja in mig. Det tror jag också är lite av varför jag har smörjt mig lite sämre då. För att jag har använt den här en hel del. Och jag älskar denna. Den är dock ganska dyr, men det är mycket produkt. Jag kommer nog inte köpa om den på ett tag för att jag har lite andra skrubbor att gå igenom. Men jag älskar den verkligen. Jag har också gått igenom den här. Det är jättelite kvar nu när den har legat då. Vad heter det? Liksom den har legat så här, så det är kanske egentligen en användning kvar. Men det här är The Body Shops Strawberry Softening Body Polish. Den här har jag haft jättelänge i skåpet. Jag bestämde mig för att plocka ut den för att jag ville ta slut på den. Jag gillar inte Body Shops Body Polishes supermycket. Det är lite som en blandning mellan en duschgel och en skrubb. Och jag tycker inte att den är sådär. Så för en gång skulle jag prata lite negativt om en Body Shop produkt. Och det är inte egentligen för att den är dålig. Jag gillar bara en annan typ av produkt. Lite mer. Någonting annat som jag väldigt sällan tar slut på är en parfym. Och det här har varit min favorit förut. Det här är Moschino's Chic Petals. Och jag har gått igenom några sådana här tidigare i mitt liv, men inte använt så mycket på senaste. Jag ser att det kanske är en användning kvar, men nu får den åka i alla fall. Jag behöver verkligen se upp lite parfym. Jag tror inte ni ser här, eller jo, det kanske ni gör. Där bak har jag ett helt fat med parfymer som jag behöver gå igenom. Och jag är jätteglad att ha gått igenom en parfym. Den här säljs inte längre. Den luktar jättegott, väldigt fräscht, inte speciellt sött. Och jag har gått över till verkligen så här riktigt djupa och söta, om det nu går ihop, men alltså den typen av parfym, lite mer heavy parfymer. Eftersom jag inte har samma problem med migräner längre som jag tidigare haft i mitt liv. Jag har fortfarande migrän, men inte lika mycket. Och då så kan jag använda lite starkare parfymer. Så den där gillar jag mycket. Sen har jag tagit slut på en rengöring som jag inte behöver prata om super mycket, för att jag har pratat om den massor under min hudvårdsvecka. Och det är Dermalogica's Intensive Moisture Cleanser. Vilken bra rengöring alltså. Wow, vad bra. Rekommenderar alla denna, jävlar vad bra. Kommer 100% att köpa igen. Men jag kommer vänta tills jag har gjort av med lite andra rengöringar och så. Sedan
Sedan har jag här i lite ampuller. Jag har lagt dem i den här, jag kommer fortsätta fylla på den här under året. Inte bara den här MTC:n då. Jag har slut på några såna här Reserol ampuller som jag tycker mycket om. Sen har jag också gjort slut på en Babour Lifting Cellular. Båda grejerna superbra, tycker mycket om ampuller faktiskt. Och det är bara för att det är glasgrejer så jag vill inte ta sönder dem, så därför ligger de med den. Sen har jag käkat upp ett hårvitamin. Hair Volume från New Nordic. Det här är, jag är nere på 1,5 burk, jag har en halv burk kvar. Nej, jag saknar verkligen mina gummy bears, jag kommer inte ihåg vad de heter nu. Bear vitamins. Gud vad svårt det är att prata engelska när man pratar svenska. De är ju jättebra, de här vet jag inte om jag tycker har skett så mycket. Så, men de har jag käkat upp. Sedan har jag gjort slut på en Shiseido bomullsgrejer. Och det här är min sista paket, jag kommer inte köpa fler. Jag använder inte så mycket bomullsrondeller längre. Utan jag klappar in toner och sådär. Det är när jag tar bort glitter ifrån ögonen som jag framförallt använder det. Men de från Shiseido är överdrivet bäst. Fast jag har verkligen gillat Topps variant. Varför ligger inte de här i? De borde ligga här i. De är slut också. Nästa empties då. Jag har i alla fall gjort slut på en dagkräm och det här är Eve Lums Brightening Cream. Och det här är en väldigt, väldigt bra produkt. Jag tyckte väldigt mycket om den här, men det finns andra, alltså dagkrämer som är minst lika bra och den här är väldigt, väldigt dyr. Jag fick den här i Eve Lum box ifrån Look Fantastic. Ja, Look Fantastic, det måste det ha varit. Och jag tyckte verkligen om den, jag har gjort slut på den som ni ser, men jag kommer nog inte köpa igen för att jag har andra favoriter än här i faktiskt. Som jag har använt, oj jag la dosan på golvet. Som jag har använt mer och som jag tycker om bättre. Jag har gjort slut på en spray som var på tiden att den tog slut. Det är The Body Shop's Vitamin E Hydrating Face Mist. Ingen dålig mist men inte heller en bra mist tycker jag. Den gjorde inte så mycket för min hud utan jag använde den här som jag pratat om innan. Med mitt Hyaluronic Acid Serum liksom. För att binda fukt i huden. Och det funkar väl bra för det, men det är inget speciellt annars. En annan dagkräm som jag har älskat, och det vet ni, det här är Kiehl's Ultra Facial Moisturizer. Det här är den bästa dagkrämen under smink tycker jag. Helt fantastisk. Jag visar upp den här flaskan nu, men jag ska faktiskt gå och jag ska diska ur den först när jag får bort eventuella basiller i den här. Men sen så ska jag ställa tillbaka den i mitt badrumsskåp. För att jag har köpt den stora storleken som är 3 gånger så stor som den här. Och jag tänkte fylla i här i så att jag inte behöver ha den gigantiska flaskan i mitt badrumsskåp. Men jag gillar den här verkligen, det är the best. Jag har lite smink, jag har bland annat 2 stycken, nu ska vi se här. 2 stycken primers, det ena är, det är lite produkt kvar här i men jag får inte ut det utan att skära ut det så det får vara. Det här är Max Strobe Cream, det här är originalfärgen. Ni vet att jag älskar den här, jag har redan en ny, jag har redan 2 nya faktiskt för jag har köpt i 2 olika färger. Älskar. Sedan har jag en primer från Wet n Wild och det är deras Cover All Primer Base The Tint. Det här är en av de bästa budgetprimerna på hela marknaden tycker jag. Den är väldigt väldigt bekväm och framförallt så får den huden att kännas lite så här kladdig eller vad man säger. Så att sminket verkligen säger. Jag tycker i alla fall jättemycket om den här, men om man inte gillar silikonbaserade primers så kanske man inte gillar den, men jag gillar den här verkligen. Den lägger sig väldigt fint på huden och som sagt får foundationen i det och säga så. Jag har en liten hårgrej och det här är L'Oreal's Black Instant Root Concealer Spray. Och det här är en spray som man liksom för där man har utväxt och sådär. Och den här brukar jag framförallt använda när jag börjar få lite utväxt. Nu har jag precis nyfött hår för bara någon vecka sedan, 1 eller 2. Då brukar jag ta den här i alla fall och då när jag har lite utväxt så kanske jag har mittbena. Då brukar jag se lite tunnhårig ut för att jag har så mycket ljusare hår själv. Och då tar jag bara den här och, ja det är inget kvar här i men man hör blåsen. Och liksom spruta då där den är. Och den färgar av sig lite grann så det är mer typ när jag kanske har filmat. Ibland när jag sitter här och filmar då ser man sånt där så himla noga. Det hade man kanske inte gjort annars i verkligheten liksom utan det är kanske mer det. Filmar och så den tycker jag jättemycket om. Jag tror inte att de här säljs längre för de var ingen populära. Men om de gör det så kommer jag köpa en ny. Jag har 3 stycken handkrämer. Jag har en från Le Quent de Minimes, jag vet fasen. Det här är en tjock handkräm som luktar så gott. Alltså jag måste lukta. Det luktar jättemycket citrus.
Oh my god, älskade denna. För att vara så tjock som den var, så tyckte inte jag att den återfuktade tillräckligt. Den här, alltså den återfuktade på samma sätt som en lite lättare handkräm gör. Och då vill jag använda lättare för det sjunker in direkt i huden. Det här är en sån som jag ville använda kvällstid för att verkligen ha ett tjockt lager innan jag går och lägger mig. Men den var inte återfuktande nog för det. Sedan har jag två stycken ifrån L'Occitane. Det här är en av mina favoriter för det ändamålet som jag precis pratade om. Det här är L'Occitane's Crème Made Dry Skin Hand Cream. Det där var min franska förresten. Det är väldigt bra. När jag spelar in den här videon så ska jag till Paris i helgen. Och ni hör ju att jag kan ju verkligen föra mig med det franska folket så. Ni kanske, när ni ser den här så kanske jag är på väg till Frankrike faktiskt. Jag vet inte. Men hur som helst. Fruktansvärt bra. Det här är en av mina all time favorit handkrämer. Och sedan har jag en liten ifrån L'Occitane's julkalender som är, jag vet inte riktigt, det är en gel i alla fall. Vervien, ni hör ju. Den här är mycket mycket lättare och perfekt att ha i handväskan, de här små. Sedan har jag en deodorant ifrån The Body Shop, det här är aloe vera. Jag gillade den mycket bättre förut, nu torkar den här ut mina pore armhålor, så att jag kommer inte köpa den igen. Men den har varit, oj, den har varit väldigt bra. Sedan har jag en Amicas Perk Up Dry Shampoo. Älskar Amica, jag har bland annat den här som jag brukar prata om ofta på min Instagram story och sådär. Det här är Undone Volume Matte Texture Spray. Och det är alltså från samma märke. Älskar detta torrschampot. Sedan har jag faktiskt två stycken bryngeléer. Det här är min, jag tror, absoluta favorit med fiber. Det är Idun Minerals Perfecting Eyebrows. Och det här är alltså en gel med fiber i som jag verkligen tycker mycket om. Och den är perfekt färg. Och jag gillar verkligen hela applikatorn. Jag tycker verkligen att den här är så himla bra. Förlåt att det vibrerar i min mobil och den ligger långt där borta. Jag har precis lagt upp en ny video och då brukar det vibrera där borta. Då är varje gång jag får en kommentar. Sedan är det Benefits Gimme Brow. Och det här är i färgen 3. Den här har jag haft i min handväska. För att typ om mina bryn under dagen är på vift, så kanske de behöver lite hjälp. Typ om jag inte har fixat dem och sådär. För jag har väldigt buskiga bryn. Och den har legat där och jag insåg att det är way too, alltså jag skulle ha slängt den här för länge sedan. Så den har jag ämte sedan den här månaden. Sist men absolut inte minst är en brynkniv. Och anledningen till varför jag tar med den här är för att den ska i soporna. Eller nu då i mina empties. Och det här är den bästa brynkniven som jag någonsin har haft. Och jag har ingen jävla aning om vart den är ifrån. Så om någon mot förmodan känner igen exakt den här alltså. Och vet vilket märke det är. Så lätt a girl know, det står ingenstans på den här. Och jag älskar denna, det finns inga som har varit så bra som de här. Så är det. Det var mina empties, jag vet att det blev lite kortare video än vanligt. Vilken tur för er, eller för mig. Eller var det? Tycker ni att empties är kul? Det är någonting jag kommer fortsätta med oavsett. För jag älskar empties. Jag älskar att se att jag faktiskt använder upp en massa grejer. Och det hoppas jag att ni också tycker. Så oavsett önskar jag er en fantastisk dag. Ha en jättetrevlig helg. För jag tror att den här kommer att på fredag. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!